Tjena, tjena och hjärtligt välkomna till Pokefind.co eller SEO eller något sånt där. Och det här är en server där i helt vanliga Minecraft Vanilla som det står här. Det kommer finnas Pokémon. Det här är som Pokémon Go i Minecraft. Så det här hade jag tänkt att testa idag, denna fina lördag som det är. Walk to choose an NPC. Vi har Skyblock på... jag kör det här i mitten. Sending you our custom resource pack. Okej, okay. Nu ska jag... ni som inte kollade på gårdagens The Lab-video ska jag bara säga att jag är själv idag. Ett, för att Nahoy är bortrest. Och det andra är att jag har lite ont i halsen så jag kan låta lite ringslig och jag dricker vatten ganska mycket. Som där till exempel. Men då var vi inne. Okej. Okay. Pokémon servers. Okej. Okay. Jag ska bara... Här är inget eller? Nej. Ska vi ta... då tar vi Kuito här då. Någon med inte så mycket folk kanske på. Det är 23 kan väl bli bra där. Server 17. Jag ska säga att IP till server står också nere i beskrivningen. Åh, vänta, nu är det grejer här. Hello there, it's very nice to meet you. My name is Professor Hemlock. However, some people call me the Pokémon Professor. Welcome to Kitoyo Region. Förlåt uttalet. This word is widely inhabited by creatures known as Pokémon. Here I have three great Pokémon for you to choose as your first. Please take your time. Click on the Pokémon you wish to choose. Ja, det här är alltså precis som i Pokémon Go. Jag tror det är de här tre man får välja också mellan det. Det är Bulbasaur, Charmander och Squirtle. Jag valde Bulbasaur när jag började spela Pokémon Go. Jag gillar av de här, men jag så gillar jag Charmander. Så jag tänker faktiskt välja Charmander. Sådär! Ah, good choice. It will make you a great partner. Han är inte med mig här, nej. For your upcoming adventures in wondrous world of Pokémon. Okej, så här är battle. Training against Pokéball, okej. Okay. Catch... Vad är det här? Det här måste jag säga. Gotta catch them all! That's the objective to handle. Throw the Pokémon ball of wine to... Okej. Okay. Och här har vi då gym. Okej. Okay. Mm. Tutorial building. Det var här vi var. Okej, okay, ska vi börja här? Vi har 16 Pokéballar. Ser man min Pokémon? Titta här är min Charmander. Så gullig. Jag tror att vi ska göra en kolla fruktsallad 11 Charmander. Vi får göra en sån här screenshot här. Så där ja. Åh, vad fint. Kan jag ta in det igen på något sätt? Så ja. Mm. Här har vi ett Pokéstopp ju. Explore, kan vi ta det här? Hur gör vi då? Okej. Okay. Vad fick vi? 2 Super Potion och en Revive. Running Shoes, det ska vi ha på. Och där har vi mitt Pokédex, Pocket Tracker, Trainer Card, okej. Okay. Oj, här har vi hela... Var är jag? Jag är där. Men jag tycker ändå... vänta, här har vi en... Kan jag fånga dig? En Mifu. Se om vi får den också. Nej, okej. Okay. Vad fick jag den nu, eller... Nej. Vi får testa fånga den igen här. Kom igen, Hyda. Kom igen. Nej. Kom igen. Jag fick den. Mifro, level 6. Fan vad nice. Då är han faktiskt bättre. Nice. Har vi oändligt med Pokémon? Nej, 13 har vi här. Vi går och tar det här Pokéstoppet då. Yeah! Vi fick en ultraboll där, titta. Men här har vi en Jigglypuff vi kan fånga. Så att, kan jag få... Så. Vi ser om vi får den här Jigglypuffen då. Nej, fuck. Kom igen. Kom igen. Jag vill ha den här Jigglypuffen. I want that Jigglypuff. Men vad fan. Man ska inte använda någon speciell teknik, va? Det är bara rent som Pokémon. I mer tur. Jag fick min Jigglypuff. Hej! Okej, okay, nice. Vad finns här uppe? Det är ett gym där uppe, okej.
Vänta, vad är här? En till mifo. Level 6 är du i. Ja, du är lika bra. Då fångar vi inte dig. Titta, här har vi en Rattata. Den Pokémon som alltid dyker upp i Pokémon Go. Som börjar bli irriterande. Fuck. Jag ska ha dig, Rattata. Kom igen. Kom igen, fan. Hej, Rattata! Det här går ju bra ju. Fira med en klunk vatten. Mm. Åh, det är gott med vatten. Här har vi till Pokestop. Tar vi den här. Blam! Vad fick vi? Pokeball och Superpotion. Och vad är det här? Okej, här kan man köpa... Åh, man kan köpa backpacks! Men man kan nog bara, vad heter det? Köpa, man måste vara något så här. Med riktiga pengar. Och jäklar, vad är det för Pokémon som vi har här borta? Och jävlar, en Lickiting. Är det din där? Train. Steve. Ja då, kan vi försöka fånga dig? Nej. Okej. Okay. Får vi plocka upp Pokébollen igen då? Ska vi gå vidare då? Vi går ut i vildmarken tycker jag. Och se om vi hittar någon... Härligt. Och titta här borta, ser jag något. Vad kan det vara här? Det är en bellsprut! Blam! De är så jävla snyggt gjorda, de här Pokémonsen tycker jag. Nej, du vill inte bli fångad. Försöker vi igen då. Och hopp! Kom igen idag! Come on! Och träskak, då får vi den. Hey, bellsprut! Är det min bästa hittills? Ja, det är nog. Nice, nice, nice! Är mitt Pokédex, ska jag kolla det? Ah, titta, fan vad nice. Vad coolt. Jag tar världen, nej den tar inte slut. Nej, vatten, kan vi fånga vattenpokémons då? Kanske man kan. Men är det liksom, jag har fått typ paja grejer. Nej, det är Avenger. Jag ser inga pokémons här i alla fall. Kanske ska jag gå upp igen här. Var en strand. Det är fint. Och vet du, jag ser något här borta. Vad ser jag här borta? Jag ser vad? En nyan. En hona dessutom. Det är väl de som är vanligast. Hanarna är väl ovanliga. Eller ser det tvärtom? Jag för mig att det är hanarna som är ovanliga. Men det kan vara honorna. Skriv i kommentarerna om ni vet. Ah, där fick vi den i alla fall. 19. Ah, nice. Jag har bara 8 pokébollar däremot. Det är lite så här. Lite så här risky risky alltså. Jag ser... Oj! Where the adventure begin? Jag kom upp en vit. Aha, det var för att vi gick in i staden. Coolt. Jag behöver pokestops. Har man ingen karta typ? Nej, det verkar inte som det. För det hade ju orangiklig puff, fast det har vi redan, så det ska vi inte ha. Det är Rattata. Road to Fortree. Det kanske vi ska. Och vänta, här är en Clarify. Ah, det är den. Whoops. Sorry. Men innan vi sticker så tycker jag vi... Borde, vad heter det? Hämtat Pokestop, för vi har lite bollar. Eller ska vi gå dit direkt? Jag vet inte vad det innebär. Kan jag sätta ut min... Vilken är min bästa? 20, 20, 23. Det är min Bellsprout, så ska vi sätta ut min Bellsprout. Ah, här är min fina Bellsprout. Nej, nu ska du in igen. Så. Ah, här borta är Road to Forge. Okej, då går vi hit då. Här är ett Pokestop dessutom. Kaplam! Åh, vi fick bollar och en superportion där. Det var ju nice. Nice, nice, nice. Har vi till Pokestop? Och det här. Här har vi kartan. Okej, jäklar vad världen står. Vad fick jag? Och här är en manlig Nagoran. Den ska vi ha. Den ska vi ha. Oj, vad tryckte hon nu? Tracker. Ah, det är nära. Fuck. Nearby Pokémon liksom. Men jag vill ha dig. Sluta.
Kom igen. Ja, men... Dryg jävel, alltså. Kom igen, då. Hej, där fick vi en. Där är en level 4, och inte den bästa. Nej, men vad... Ah, okej. Okay. Jag kunde välja att sätta ut mina Pokémon och sånt också. Vad har vi här? Här har vi... Oh, en sån ska vi ju ha. Om vi kan få den också bara. Det är min förhoppning. Nej. Försöker vi igen här. Amen. Var väl en seg jäkel. Kom igen nu då. Ja! Fick vi den. Kan vi kolla i mitt Pokédex. Vad den är. Nej, det kunde jag inte. Eller så missade jag bara den. Ja, det gjorde jag. Men kan jag inte, nej. Men var kan jag hitta alla mina Pokémons? Mina Pokémons. Här är en trainer handbook. Okej. Okay. Vad har vi här då? Trainer card. Okej, okay, det är bara information. Här har vi en pocket tracker. Så jag kan tracka. Aha, okej. Okay. Men mer får vi inte ha. Jag tycker vi går vidare på denna vägen. Här har vi ett pokestopp, det är nice. Åh, pokestopp! Okej, okay. Här kommer vi. Så där är Squirtle. Fighta dem! Nej, kanske de är. Titta, här är en dodo. Kan vi få dig? Kom igen. Kan man säga multi? Oj. Kan man? Ja, det kan man. Måste broke the free. Oj. Den fick vi i alla fall. Dudun. Oj, nice. Jag kan få... Nej. Vad heter peace? Pocky. Vänta. Men den kan inte vara i Pokédexet, tänker jag. Nej. Nej, skitsamma. Skriv i kommentarerna om ni vet hur man får ut sin Pokémon utan den här hotbaren då, utan de man har fångat efter hotbaren. Men nu har jag en Pokéboll kvar. Jag är piss alltså. Kan vi få dig? Nej, det kunde vi inte. Ska vi... Vad är här? Ah, det är ett gym här. Gå upp här och se om här är något då. Kan bli intressant. Om det bara är ett gym liksom. Titta, en Butterfree och... Det är ett pokestopp. Det behöver vi. Pokestopp! Åh, oh, jag fick en pokeball. Nice. Jävla cool stad detta. Men ska vi... Kan vi... Ja, det kan vi. Ta ingen skada alls. Det är nice. Vad har vi här då? En Sparrow. Gym below. Är det gym under? Ja, det var det. Och jävlar! En Dragonite, är det inte det? Det är ganska coolt att de har byggt upp allt sånt här med gym och sånt. Jävligt fett faktiskt. Ska vi testa fånga dig då? Kom igen nu då. Jag håller tummarna. Kom igen. Jag fick den. Nice, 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 nice. Nu är jag bara ultrabollar kvar. Så vi hade behövt faktiskt pokestopp. Här har vi en cater pie. Har vi här uppe med sparrows. Vad är det där? Bara
Battle... Road to... Ja, men vi går. Vi fortsätter utforska. Tycker jag. Jag vet inte om det kommer komma fler avsnitt på det här. Jag hade inget att köra, så att... Jag hittade detta. Så att, ja, vi får väl se om det blir någon form av fortsättning. Jag fortsätter bara här på denna vägen. En väldigt lång väg. Åh, vänta, här är något. Vad är det här uppe där? Everyone calls me, I prefer move tater. I know every move that Pokemon learns and living up. I can teach a move to Pokemon if you like. Ja, jag vill att... ska jag ta en bröd på honom? Nej, okej. Skit i det då. Men coolt att de har lagt in sådana grejer alltså. Men kan... Nej, bort. Ska vi gå vidare? Vi måste ju hitta någon annan Pokémon. Vi har ju bara fucking ultrabollar. Det är lite sådär slösa tycker jag. Oj, oj. Men hur lång är den här vägen? Är den oändlig kanske? Jag fortsätter gå här och se vad som händer. Där, oh, här har vi ett pokestopp. Går vi ner. 'Cause we need that pokestopp. Är vi on till Alma? Ser du? Jag fick, tre pokeballar. Det är... Vad säger du då? Hej där, fruktsal 11. I grow berries, that's smooth your bear. Jävla. Nej tack, jag vill inte ha dina bär. Hoppas de är lagliga. Vi fortsätter gå på vägen. Nu har vi ändå tre vanliga pokébollar som vi kan använda om vi hittar någon. Hur ser det ut här i FM? Man ser inte... Jag är fascinerad av att de har lyckats sådär bra med... Alltså i Vanilla Minecraft, det är inte mod det här. Sjukt snyggt. Då går vägen upp lite. Det är ett hus. Jäklar, vilket bara... Amber City, nu var vi framme. Och titta här! Sen vi får dig. Eller vi måste kanske använda den... Nej, vi fick han, titta! Vulpix! Nice, nice, nice. Oj. Wow, you made it to Amber City, I see. Let's see what you got. Va? What will Charmander do? Scratch. Ah, vi battlar nu. Okej, är det jag nu? Growl kör vi. Oj, jävlar. Åh, nej, vi Charmander! Nej! Charmander! Ut med dig! Go, ratata! Men fuck, jag vill inte fortsätta, okej. Va? Nej, okej, vi battlar inte. What will ratata do? Jag bara kör den. Åh! Snyggt ratata! Vad ska jag göra nu då? Vi kör en sån igen då. Det var ganska bra. Nej, ratata! Nej! Han dog. Fight or run. Nej, jag ska fan inte ge upp där alltså. Kasta ut min bästbrott. Och du ska göra Vine Whip. Men vad fan?
Jag kommer inte vinna där, jag runnar. Va? Kan inte runna från battlet? Alla mina Pokémons kommer ju för fan dö. Det här är inte fair. Gör mig för. Ah, det gjorde ju fan knappt. Vad... Vänta, kan jag... Ja, ah, titta, jag kan göra så här. Vadå, ingen effekt? Jag vill sticka ifrån. Men jag kan inte lämna min... sån. Vad håller jag på med? Hallå? Okej. Men nu dör han ju igen. Det här är inte... Jag vill inte fighta mer. Nej, jag vill runna. Jo, jag kan runna. Revive. Ja, oh, fy fan. Jigglypuff ändå, I guess. Go, Jigglypuff. Ja, jag vill revive min Mifo. Ja, men vad fan driver du med mig? Jag har inga Pokémons kvar snart ju. Sing. Ja, det låter ju önskefullt. Jag fattar verkligen ingenting. Bag. Kolla här. Jag vill använda på Charmander. Funkar det? Nej. Såklart inte. Men hur fan att det kan... Det är lite oklart alltså. Kolla, den dör ju. Okej, det gör den inte. Men... den kommer ju fucking dö. Vad kör vi? De slår på mig. Du behöver inte kolla på det här. Jag är nybörjare. Ja, skitbra. Hjälp mig. De har Charizard där. Vet du vad? Jag bryr mig absolut inte. Hur långt har vi varit igång här? För jag känner att 22 minuter. Vi får fan börja avsluta det här. Det här med fight och sånt fattar jag absolut ingenting av. Så hoppas jag kommer ur det här på något fucking sätt. Så ses vi i nästa video. Hoppas när hon är tillbaka då. Ha det bra, så hörs vi. Vad fan? Hej då!